Ett. Två. Kör! Starten har gått i dagens tredje lopp. Till ledningen går 6 Devidas TJ, 2 i andra spår, 7 Eddie Blue, galopp för 4 Jason Savage. Vi har längre ner på innerspår. Vi har nu Rick på ledaren, 7 Eddie Blue, längre ner har i sin rygg 2 Star Grapevine. Först i andra spår, 3 Behind Blue Eyes of, som fjärde på innerspåret Sparkler. Med i andra spår där nu 5 Helge Sonett efter en lucka 8 Mickey Pie, 9 Lightdale följer sin rygg av 10 Kryptonite. Sen följer 11 Fortaleza Ås. Och en avslutande 4 Jason Savage. 500 meter passeras på 19,5. Med 6 Devdas TJ i täten. Ledare 2 varv till mål. Nu med 5 Helge Sonett närmast. Vi har sen ryck på ledarna 7 Ädel Blue. I det andra paret utvände följer 3 Behind Blue Eyes. I det tredje paret invände följer 2 Star och Grapevine. I andra spår ser vi 9 Light Dale. I det fjärde paret invände 1 Sparkler. Med följer där 10 Kryptonite, sen har vi 8 Mickey Pine, 4 Jason Savage och en avslutande 11 Fortaleza Ås. Varvet på 18,7 med 6 Devdas TJ i täten, följd i andra spår av 5 Helge Sonett. Ryck på ledaren följer nu 3 Behind Blue Eyes. Vi har fått en liten lucka till 7 Ädel Blue. Vi har med i andra spår där 9 Light Dale. Invändet sen 2 Star Grapevine i andra spår, 10 Kryptonite följde sin rygg av 11 Fortaleza Ås. Invändet följde sen 1 Sparkler, har i andra spår 8 Mickey Pine och avslutar gör 4 Jason Savage. 6 Devdas TJ i täten, har mindre än 12 meter till mål, leder med 5 Helge Sonett i andra spår. Ryck på ledaren 3 Behind Blue Eyes i det andra paret, utvändet följer 9 Light Dale, i det tredje paret invändet 7 Ädel Blue. I andra spår där 10 Kryptonite, i det fjärde paret invändet följer 2 Star Grapevine. Vi har 11 Fortaleza Ås i andra spår, sen följer 8 Mickey Pine, 1 Sparkler och 4 Jason Savage. 6 Devdas TJ leder, 5 Helge Sonett i andra spår. De är på väg ut nu på den sista bort till långsidan. Ryck på den 3 Behind Blue Eyes med sen i andra spår 9 Light Dale har sin rygg 10 Kryptonite. De är ute nu på den sista bort till långsidan. 6 Devdas TJ i täten passerar 2000 meter på 18,3. Så övertar 9 Light Dale. Upp som andra häst har vi 10 Kryptonite och fram via spåren också 11 Fortaleza Ås. 9 Light Dale går in i slutsvängen i 2-3 längders ledning närmast följd av 10 Kryptonite. 11 Fortaleza Ås. Efter en lucka följer 6 Devdas TJ och 8 Mickey Pine. Nu är det mindre än 300 meter till mål. 9 Light Dale fram i andra spår. Under attack 10 Kryptonite har det sin rygg 11 Fortaleza Ås. De kommer in på upploppet i andra spår med övertag 10 Kryptonite närmast följd av 11 Fortaleza Ås och 9 Light Dale. Det är 10 Kryptonite som närmar sig 11 Fortaleza Ås. Det är 10 Kryptonite och har halva längden till 11 Fortaleza Ås. 10 Kryptonite.